Ett öppet klubbhuvud för tidigt i svingen är ofta ett stort problem för väldigt många golfare jag träffar. Det här är ett sätt jag tycker om att beskriva det på och hjälpa dig att bättre förstå hur det här påverkar din golfsving och faktiskt slå bollen bättre. Vi kör igång med en gång. Hej och välkommen tillbaka till mspgolf.se. I dagens avsnitt fokuserar vi helt och fullt på klubbhuvudet, bladpositionen och ett av de vanligaste problemen och misstagen jag ser golfare göra. Men innan vi hoppar in på det skulle jag vilja be dig om lite hjälp. För att hjälpa mig att nå fler golfare där ute skulle jag verkligen uppskatta om du vill prenumerera på YouTube-kanalen, gilla videon, varför inte lämna en kommentar och naturligtvis också klicka på notisen här under så missar du ingenting av det jag gör. Det är helt gratis men det hjälper mig otroligt mycket och jag skulle verkligen uppskatta det här. Men det sagt, låt oss snacka lite bladposition och vad ett av de vanligaste problemen jag ser faktiskt med golfare, oavsett om vi pratar en järnklubba som jag har i handen här just nu, eller om vi snackar en driver, en spoon eller en hybrid, är golfare som har dålig kontroll på sin bladposition. Och faktum är att vi har krypit ner lite grann i vårt handicap, säg under 20 eller till och med under 15, blir det här en vital grej att hålla reda på. För då blir missarna betydligt större och vi har inte riktigt råd med lika stora missar. Men ändå har jag högre handicap, absolut fortfarande relevant. Så utan tvekan är det öppna klubbhuvudet vårt största problem för typ 75% av golfare jag träffar. Och ju längre handicap vi har, ju mer relevant blir det verkligen lösa. För vi förstår kanske ibland åtminstone att det finns ett samband. Om mitt klubbhuvud är öppet, då måste jag skapa en reaktion i svingen för att se till att bollen fortfarande hamnar ungefär där jag vill. Saker kan vara till exempel en early extension, jag ställer mig upp och drar mig mot slaget. Det kan vara tvungen att flippa händerna en hel del, det kan vara tvungen att attackera bollen, svinga mycket utifrån och in eller vad det nu är. Medan lösningen är att få en bättre kontroll på klubbhuvudet redan från start. Så är det jag ser många gånger. De flesta golfare börjar nu få lite kontroll på att bladet inte gör allt för mycket tokigt på vägen bak. Men det jag ofta får se istället är att när spelaren nu kommer bak till sin baksving har någorlunda kontroll på bladet. Det är någorlunda neutralt eller kanske till och med lite slutet. Så redan på vägen ner, ganska tidigt, det var en så kallad transition, kommer jag nu börja öppna upp bladet. Och när bladet är öppet redan här, det är någonting som jag som spelare känner av väldigt tydligt. Jag kommer då vara tvungen att skära över bollen eller på något annat sätt påverka bollen för att få bollen någorlunda dit jag vill. Så det jag brukar säga är att vi kikar lite grann. Om jag tänker mig att jag svingar upp och toppar min baksving, det ser bra ut. Vi kikar någonstans när klubban är parallell mot marken på vägen ner. För många golfare jag träffar på har vid det här läget klubban pekandes bakom mig. Och bladet relativt öppet, vilket innebär som sagt en massa problem. För det jag skulle vilja ha här, precis som jag kan säga på vägen bak, är att klubban är någorlunda pekande, så att klubbladets framsida pekar ner mot marken lite grann, snarare än uppifrån mig. Eller om vi ser det från framifrån, jag vill helt enkelt min tå pekar lite framifrån mig snarare än upp bakom mig. Vad gör det här för skillnad? Jo, men om jag kommer in med ett mer slutet blad, då kan jag mer lita på att jag försöker få det där bladet pekandes mot målet. Jag kan svinga klubban rakare. Jag behöver inte skapa alls lika mycket kompensationer. Och inte nog med att vi vill sluta bladet lite grann. Det är klart, om jag har slutit det bättre, då kan jag mycket mer svinga klubban ifrån insidan, vilket många golfare vill göra. Samtidigt som det inte behöver rotera alls lika mycket i bladet. Så det är liksom en win-win-win lite grann. Och en liten enkel övning jag tycker om att använda är att jag ställer upp mig. Jag svingar bak till toppen av min baksving. Och på vägen ner känner jag nu hur jag bibehåller bladet på klubban pekandes ner mot marken. Alltså inte ner mot marken här ute, utan det kommer bakom mig. Fortsätter peka ner mot marken. Jag överdriver den här känslan lite grann genom hela slaget. Bara för att vara tydlig med vad jag vill komma åt. Som vanligt när vi jobbar med känslor vill vi överdriva känslan väldigt, väldigt tydligt. Så down the line innebär det alltså att jag svingar upp. Försöker peka bladet ner mot marken, ner mot marken, ner mot marken, ner mot marken. Hela vägen igenom. När jag har gjort det några gånger kan vi öka farten. Samma känsla, ner mot marken. Här någonstans. Så upp på toppen. Peka ner bladet mot marken hela vägen, för som sagt, är det öppet, då kommer det peka upp i himlen. Och sen försöker vi slå bollar med ungefär samma känsla. Så jag pekar ner bladet mot marken, håller det slutet. Vilket innebär att jag kan ha en helt annan rörelse genom hela slaget och någonting som jag verkligen vill uppnå. I början kan du stöka till lite med din timing, men i långa loppet kommer det verkligen hjälpa dig att hålla kontroll på vad bladet gör. Kommer göra det mycket lättare för att du inte behöver kompensera alls så mycket, så vi svingar upp. Ner med bladet mot marken, mot marken, mot marken. Igenom. Samma känsla när vi sedan slår.
Så tappa inte bladpositionen från toppen av baksvingen på väg ner. Håll den under kontroll. Det blir så mycket enklare att slå bra golfslag. Jag hoppas att du tycker om det jag gör här på hemispigolf.se. Och som sagt hoppas jag också att du vill hjälpa mig att nå fler golfare där ute. Så länge får jag bara tacka så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.